Uppgift 23 eller uh, matte 2a, uh, uppgift 22. Ek, lös ekvationen. Ö, eh, lös. Eh, och det är lika bra att vi gör. Vi expanderar den genom att multiplicera in. Så har vi x upphöjt till 2. Addera det är med 7x är lika med 120. Eh, jag vill ha den i pk-formen -form, eh, så vill jag ha negativ 120 där, negativ 120 på vänster led också så att den här blir noll. Så har jag noll där, så har vi x upphöjt till 2, och där är med 7x. Så det med sju x subtraherar vi med 120. Så att vi har p som är sju och sen q som är negativ 120 Genom pekformeln så kan vi lösa den. Här har vi negativ 7, halv eller dividerat med 2 plus minus rutan ur 7 dividerat med 2 upphöjt till 2 subtraherar vi negativ 120 så so har vi negativ 3,5 plus minus uh, 3,5 upphöjt till 2. 3,5 upphöjt till 2. Så so har vi 12,25. 12, Sen adderar vi med 120. Varför det? Därför att dessa negativ och negativ blir positiv är lika med negativ 3,5 plus minus Roten ur. 12,25 plus 120. Så har vi 132,25. 132,25. Och tar vi ruten ur av den. Ruten, aha, exit, Ruten ur. Uh, 132,25 så so får vi 11,5. Så so har vi negativ 3,5 plus minus 11,5. Så so att x och 1. kan jag fortsätta för, för, här. x och 1 är lika med negativ 3,5 plus 11,5. Då har vi eh, 11,5 minus 3,5. Jag orkar inte räkna med äh, huvudräkningen just nu. 8. Och x sub 2 är lika med negativ 3,5. Här har vi 11,5 Så blir det 14 15. Negativ 15. Ska titta. 3,5 just nu. Minus 11,5 hoppas jag att det är. Negativ 15. Ja. Yep. Fortsätta här kanske okay, sen. Okej, b. Vi gör exakt lika. Nej, det behöver vi inte. Vi kan dividera det med 2. Då kan vi dividera även det med 2. Så att 2 dividerat med 2 blir det 1. Så har vi bara den här som är kvar, x upphöjt 2. Och där var med X är lika med 40 dividerat med 2 blir 1. Hoppas att ni såg vad jag har skrivit där. Men jag kan, kanske kan skriva lite den här. Kan vi dividera det med 2? Kan vi dividera det med 2 också? Varför det? Därför att 2 dividerat med 2 blir det 1. Så. Jag går tillbaka på min för gamla färg. Jag hoppas att det är samma. Så har jag 20. Ja, ah, det var samma. Och då har man subtraherat vi med 20. 20, båda ledda Så har vi x upphöjt till 2. Och där har vi med x minus 20. Eller lika med 0. Så att p är lika med 1. Q är lika med negativ 20 bk ser säger så här, negativ 1 dividerat med 2. Rutan ur 1 dividerat med äh, 2 upphöjt till 2. Eh, äh, no, det med negativ 20. Så, så x är lika med negativ 0,5 om vi vill omvända i decimal. Och sen en halv upphöjt till två. Det är en fjärdedel eller 0,25. Och sen plus 20. Eh, negativ 0,5 plus minus rutan ur... Vad blir det? 20,25 hoppas jag. 20, 0,25 där är därmed. 20, så det blir 20,25. 20, 20, 20, roten ur av den, roten ur av 20,25 är 4,5. Så negativ 0,5 plus minus 4,5. Så att x sub 1 är lika med negativ 0,5 plus 4,5 då har vi 4,0. X-sub 2 har vi negativ 0,5 minus 4,5. Det blir negativ 5,0.